Tjena tittare och välkomna till den här videon. Jag tänkte att vi kunde köra en sån här Q&A där ni får ställa frågor till mig och så förhoppningsvis svarar jag på dem. Så det är bara att kommentera nere i kommentarsfältet vad ni vill att jag ska svara på. Det kan vara allt ifrån WoW-relaterade saker till vad jag gör på fritiden, till vad jag har för skostorlek, till andra saker. Så ställ frågorna ner i kommentarsfältet. Ni har till imorgon fredag klockan 12 på dagen på er. Så ni har ungefär lite drygt 23 timmar på er att ställa frågor. Så peace out, no clip.